Hej och välkomna till den här söndagen. Idag gör jag massor med olika saker. Jag kör nästan live som jag kallar det när jag spelar in först. Och sen klipper ihop alltihopa och sänder live. Men jag spelar inte in live. Därför att jag förflyttar mig mellan olika ställen och pratar om olika saker och är på olika platser. Idag ska jag först visa hur jag gör block. Jag har ett litet kreativt rum hemma hos mig. Och just de här blocken gör jag till förmån för UNICEF. Så alla pengar går till UNICEF. Sen åker jag bil till kretsloppshuset för att lämna blocken. Och jag pratar om allt möjligt. Jag pratar om att jag har gjort en hälsokontroll. Jag pratar om blodtryck, hjärnskakningar. Jag pratar om hur viktigt det är när man ska använda medicinalväxter att man verkligen vet vad de är bra för. Jag pratar om allt möjligt. Och i slutet så slutar jag här i en tvättstuga. Så följ med mig i mitt arbetsrum när jag gör block och en tur till Östersund. Då kör vi! Hej! Idag ska jag visa hur jag gör block. Jag ska till Östersund idag, det är lördag idag. Och jag ska åka förbi kretsloppshuset. Och där ska jag lämna små block. De är ungefär så här stora. Och det här är ett projekt som jag och en kompis gör. Hon har målat den här fredsduvan som den heter. Jag tycker den är otroligt vacker. Och jag har tryckt upp det och gör allt annat. Och sen så säljer vi de här till förmån för UNICEF. Så det är Annie Thorn som har gjort fredsduvan. Det är Rödemarks förlag som trycker upp den. Och så swishar vi det här till UNICEF. Och ett sånt där block kostar 60 kronor och allt går till UNICEF. Så nu tänkte jag visa hur jag gör mina block. Okej, jag börjar med helt vanliga fyrkantiga, helt vanliga blad. Kopieringsblad. Använder jag en skärmaskin. Det här är en skärmaskin. Och så skär jag bladen. Och då blir de så här stora. Det blir 2 såna här och en sån här på varje A4-blad. De här har jag också sparat för jag gör någonting med dem också. Okej, här har vi då blad. Sen hålar jag bladen. Ni ser här blir det hål. Och det gör jag i den här maskinen. Det här är en spiralbindningsmaskin. Ser ni? Då blir det hål. Och sen så sätter jag dit spiraler i blocket. Nu ska jag göra ett block så ni får se. De här är redan klara. Ser ni? De är hålade och klara. Men de här är inte hålade. Då ska vi håla dem. Tar jag 2 stycken. Det ska vara en på framsidan och en på baksidan. 2 stycken. Jag brukar förkolla så att hålen är på rätt plats. Ja, men nu ser det ganska bra ut. Då tar jag mina kort. Här. Och så hålar jag dem. Då blir det alltså hål.
Och så väger jag. Jag väger. Här har jag skrivit ner hur mycket det väger. Om man vill ha 70 blad i den här storleken, då ska det väga 120 gram. Så 120 gram, då tar vi såna här papper. Så mäter vi. 120 gram. Så där. Då ser ni, här har jag hål. Då sätter jag en framsida och sen vänder jag på ett kort och sätter så här. För annars så hamnar skarven på utsidan. Och så pillar jag in en spiral. Då måste man se till att alla blad följer med. Så där. Och sen har jag en liten tång som jag knipsar av. Så. Det var en liten kant på den här. Då måste man göra så att knipsa av. Så där. Och sen finns det en funktion här. De här spiralerna är 12,7 millimeter. Och då finns det en mätare här. Så trycker man ihop den. Och så har jag gjort ett block. Ser ni? Sen har jag gjort en till grej. Jag har gjort så här randiga blad som man kan stoppa i blocket. Så. För då syns ju ränderna igenom. Ett block är klart. Så nu ska jag göra 10 block. Det här var ett. Jag brukar börja med att väga upp. Då väger jag 120 gram. När jag gör sånt här, då brukar jag säga att jag har egen tid. För då kan jag sätta på en serie eller lyssna på en bok samtidigt. Det är tur att jag har förberett sådana papper med hål redan. Det tar lite tid att skära alla papper. Idag så ska jag åka till Östersund. Jag ska plugga lite fysik med min son. Och sen så ska han skriva en teknikrapport. Då ska vi se, nu börjar det väl snart bli 10 block. Men när jag åker förbi kretsloppshuset så ska jag ta med mig såna här block. Eftersom de hjälper till att sälja dem. Och gör jag 10 block, då blir det 600 kronor till Unicef. Och med alla krig och allting som finns så är det ju väldigt bra om det kommer in lite pengar till Unicef. Det här är ett ganska bra sätt att skänka pengar på, tycker jag. Att göra någonting. Kanske är tufft att skänka 600 kronor. Då ska vi se hur många block jag har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då blir det 11 block idag. Då så ska jag ta och göra 10 hål i såna här vykort. Så där, då har jag hålat. De här väger 120 gram styck. Jag lägger dem där. Jag sätter en så. En så. Och sen var det kvar. Det blir 2 stycken block per fjäder. För att fjädrarna är ju en A4-sida lång. Sätter jag i här. Det blir såna här små över. Alltså det blir som en liten vass. Så de klipper jag bort. Så.
Så kör jag den här. Och sen stoppar jag i en sån. Titta. Då har jag 2 block klara. 120 kronor till Unicef. Nu ska jag göra klart resten. Jag tycker om att hitta på idéer hur man kan hjälpa till, och framförallt sen jag ska ju starta jag har ett eget företag där jag säljer block. Grammatikblock, mest i franska. Så är det någon av er som funderar på att fixa ett eget företag? Jag har beställt själva korten. De här har jag beställt på Vistaprint. Och sen har jag köpt A4 buntar med papper. Och sen så mina stora kostnader, det har varit den här spiralbindningsmaskinen. Den köpte jag redan 2004 tror jag. Och då kostar den 8000 ungefär. Och jag tror att det kostar ungefär lika mycket nu. Men det här är ju ett hantverk kan man säga. Eftersom jag gör allting själv. Och då ska jag åka till kretsloppshuset. Och sen ska jag lämna de här blocken där. Så att 11 block blir ju då 660 kronor till Unicef. Och det tycker jag är bra. Sen gör jag ju egna block som jag håller på att ska öppna en webbutik och sälja. Men det här är nästan roligare. Ja, det är sånt här jag gör på kvällarna. När jag var liten så hade inte min familj hade inte så mycket pengar. När jag var liten. Så jag fick tjäna ihop nästan alla mina fickpengar själv. Alltså om jag skulle ha något speciellt. Jag kommer inte ihåg vad jag fick i veckopeng. Så från jag var liten så har jag varit väldigt kreativ. Det första jag gjorde, det var att till jul binda lingonkransar. Såna här kransar som man satte på dörren. Det gjorde jag när jag var liten. Då gick jag ut i skogen och så plockade jag lingonris. Och sen brukar jag binda ungefär 50 lingonkransar varje jul. Och då fick jag ihop pengar så jag kunde köpa julklappar. Det var jätteviktigt för mig att jag skulle ge julklappar till alla. Och det måste minst vara 2. Det spelar ingen roll hur små de var, men alla skulle få 2 julklappar. Och då fick jag ihop alla julklappspengar på så sätt. Och sen så gjorde jag då stickade jag hela tomtefamiljer. De var ungefär så här stora. Mamma, pappa, jultomten och julmor och en liten tomteflicka och en liten tomtepojke. Det gjorde jag och sen sålde jag dem också. Men sen när jag blev äldre, när jag gick i 7:an kanske, eller 8:an, då började vi att dela ut flygblad till hela stan. Då delade inte posten ut flygbladen, utan då var det ungdomar som fick springa i trappor. Så varje sommar så delade jag ut flygblad till hela Köping 1 eller 2 gånger. Då fick vi mycket motion. Sen när jag började på gymnasiet, min största dröm var att köpa en motorcykel. Absolut största dröm. Men den kostade 13 000. Och 13 000 1981 var väldigt mycket pengar. Så från jag gick i 1:an på gymnasiet till jag slutade 3:an på gymnasiet, så städade jag på en fabrik efter skolan varje dag. Det var Supra. De gör konstgödsel i Köping, så det var en riktig fabrik. Och det var inte ett jättelångt städpass, utan det var väl ungefär 1,5 timme.
Men varje dag 1,5 timme. I stort sett i hela 1:an, 2:an och 3:an på gymnasiet. Och när jag tog körkort i 3:an på gymnasiet så köpte jag mig en 500 kubikare. En motorcykel. Och sen har jag faktiskt varit ganska kreativ jämt. Jag har varit ganska kreativ och hittat på saker som man kan göra. Det kan se lite pillrigt ut, men man lär sig. Och det finns otroligt många sätt man kan göra. Till exempel för att skapa eget, starta eget och göra egna saker. Nu har jag gjort 11 stycken block med fredsduvan på. Kostar 60 kronor styck som vi ska sälja på Kretsloppshuset. Här är de spiralerna som jag använder. Nu ska vi se, där. Jag köper de här. Jag tror att det heter Serva, om ni skulle vilja. Så vad behöver jag för att göra block? Jo, jag behöver en sån här som man kan skära papper med. Jag behöver en spiralbindningsmaskin där jag gör antingen runda hål eller fyrkantiga hål. Jag behöver vajrar, såna här spiraldubbelvajer. Och sen kanske jag behöver något motiv. Här bakom mig har jag alla block jag gör. Ser ni? Det här är mitt kreativa rum. Här lägger jag alla färdigklippta blad. Så här är alla blad hålade. Här har jag klippta blad men ohålade blad. Så ser det ut i mitt arbetsrum. Nu ska jag åka till Kretsloppshuset. Jag ska nog filma lite där också. Så får ni se hur mycket det har förändrats sedan jag var där sist. Ja, då är det dags att ge sig ut på tur igen. Det känns som att mina språkpromenader och språkfika är väldigt mycket i bilen. Idag ska jag åka till Östersund igen. Min son har bara 2 veckor kvar i skolan. Han ska lämna in en stor rapport och ha 2 prov nästa vecka. Så jag åker in och pluggar lite med honom. Och på vägen dit så ska jag åka förbi Kretsloppshuset och lämna de här blocken och kanske ta en fika med Erika. Om det inte är för mycket folk. Fika, Erika, det rimmar. Jag tänkte även visa, eftersom jag har åkt nu några gånger så tänkte jag även visa hur grönt det har blivit även hos mig. Det är helt magiskt. Vi har hela fält fulla med maskrosor. Här kan ni också se alla maskrosor utefter vägen. Det är faktiskt fortfarande ganska fint väder. Det är helt otroligt. Jag hänger kameran i backspegeln. Så jag håller båda händerna på ratten. Och jag är inte trafikfarlig. Vi har fortfarande lite snö på fjället faktiskt. Men nu har det blivit grönt. Äntligen. Det är faktiskt mycket tidigare än vad det brukar vara. Det brukar vara lite senare. Så vi kommer snart åka ut på E14. Här står det Duved. Och nu går alla runt i t-shirtar och shorts. Och på många ställen i Sverige så är det väldigt torrt. Och det är risk för brand. Och jag tror att det är så även i andra delar utav Europa. Eller kanske där ni bor. Här
blir det oftast inte så torrt, utan här blir det faktiskt ganska fuktigt i marken. Så det är fuktigt länge i marken. Jag vet faktiskt inte om jag har varit med om att det har varit så här Ser ni vad gult det är? Där! Det är maskrosor. Och nu har häggen börjat blommat. Jag vet inte om det har kommit syrener än. Inte kanske här i Duved. Men lite längre bort. Nu är backarna alldeles gröna. Förra gången jag åkte så kanske det var snö i... Nu ska vi se, där har vi backarna. Här är backarna inte snötäckta. Men det kommer att bli snötäckt snart. Jag låter er få se vad träden har blivit gröna. Jag hade en kompis som gifte sig. Det var för jättelänge sedan. Och då hade hon kompisar ifrån Holland, ifrån Nederländerna. Och som skulle komma på bröllopet, för hennes kille var från Nederländerna. Och han sa så här, att köra genom Sverige i juni, det är som att köra genom en gigantisk sallad. Det är så grönt. Ja, nu är jag på väg mot Åre och vidare mot Östersund. Det tar ungefär 1,5 timme att åka till Östersund. Jag ska filma en liten stund tills vi ser fjällen, Åreskutan. Här är det 80, så jag kör i 80. Nu börjar det komma många motorcyklar på vägarna. Nu möter vi 3 motorcyklar. Jag berättade ju innan att jag har haft en motorcykel. När jag var 18 år så köpte jag en motorcykel. En 500 kubikare. 500 kubik. Och jag var så stolt. Jag hade arbetat ihop allt. Ja, här framme kan man se Åreskutan. Ska se om jag kan förstora lite. Här ser ni faktiskt att det är snö kvar. Fortfarande lite snö kvar på fjället. Så här varmt som vi har haft i maj brukar vi aldrig ha i maj. Så det är ovanligt lite snö kvar är det. Det brukar vara mer snö kvar. Ja, nu är vi vid Tegebron, heter den här bron. Jag filmade en liten stuga i förra filmen. Ett litet hus som ligger precis innan Åre om man kommer från Duved. Jag ska säga till när vi kommer fram dit. Ni ser vad grönt det är. Det är så otroligt grönt. Och väldigt mycket maskrosor. Där ser man backarna. Det som är lite ljusgrönt är backar. Och det ligger lite snö kvar. Bara lite snö kvar. Så jag tänker plugga matte med min son. Och han ska även skriva en teknikrapport. Här är det ungar som cyklar. Det är bra att de har cykelhjälm på sig. Det kanske inte var ungar, de såg små ut, men det var nog vuxna. Precis, jag ska berätta, om ni är i Åre någon gång. Här står Årekläppen på den där skylten. Och nu åker vi snart över en liten bro.
då är det här lilla huset nu precis till vänster. Jag ska klippa in det för de som inte har sett det. Här har vi Åre kommuns gulligaste hus. Det är Ullån som forsar ner. Och så finns det en liten stuga. En riktig sagostuga som ligger alldeles vid Ullån. Där är det lilla huset. Just den här helgen är ganska jobbig för många lärare. Därför att den här helgen är sista helgen innan betygssättning för högstadiet. Så på måndag har vi en deadline, en slutpunkt. Klockan 11 på morgonen. Då måste allt vara klart. Men jag har förberett. Så att jag var klar redan igår. Så klockan 2 igår kanske. Då satte jag alla mina betyg i 6:an, 7:an, 8:an och 9:an. Så jag är klar. Därför kan jag åka och hjälpa min son och plugga nu i helgen. 11,5 mil är det till Östersund. Och nu åker vi genom en tunnel. I många delar av Sverige och i många delar av världen, om man åker 11,5 mil, då har man åkt förbi flera stora städer. Men inte här. Jag bor i en glesbygd. Och i glesbygd, då är det inte så långt att åka 110 kilometer för att vara barnvakt eller för att hjälpa sin son med matte. Eller skriva rapport. Det är väl det som är viktigast, tror jag. Ja, jag vänder igen. Jag tänkte att jag hoppas det kommer så att ni kan se Indalsälven som är här bredvid. Vi har en ganska stor älv som går här bredvid så man ser vattnet. Och jag tycker att det är fantastiskt att bo så att man har fjäll på ena sidan och vatten på andra. Nu åker vi förbi, alldeles här nedanför är centrala Åre. Här kör man ner om man vill komma till Åre centrum. Men det är ganska stor skillnad på hur det ser ut i naturen från första gången jag åkte. Då bara regnar det. Och nu när det är sånt här fantastiskt väder. Men imorgon ska det bli ganska fult väder, tror jag. Det ska bli 9 grader. Det är ju inte så varmt. 9 grader varmt i juni. Har ni det så? Här börjar man snart se älven lite mera. Så här åker man bredvid älven ända till Östersund faktiskt. Här kan man fiska. Man kan fiska öring och röding. Och det är en liten båt som åker där ute faktiskt. Jag har nästan alltid med mig en termosmugg med kaffe när jag åker bil. Då det är väldigt gott med kaffe när jag kör bil. Jag tror att de har jättegott fika på Kretsloppshuset. Jag ska nog unna mig en tårtbit eller en kaka eller någonting sött. Jag tycker om det uttrycket att man unnar sig. Då tillåter man sig själv att ja, nu är det dags. Nu är jag värd det här. Och efter alla betyg så tycker jag att jag är värd en god fika, som vi säger. God fika. Om ni kommer ihåg förra gången jag var här så var det inget vatten här. Men nu har de fyllt på vatten. Det har kommit blommor. Och det är ganska fantastiskt att gå runt här och titta.
Här står det vad det är för någonting. Så heter den blomman. Alla blommor har inte slagit ut. Men det finns skyltar på alla blommor. Här kommer en kinesisk smörboll. De här tycker jag om. Här kan man sitta och fika i en helt fantastisk miljö. Jag tycker om de där vattenkannorna där. De var fina. Och sen är det en liten fontän. Och sen finns det bord lite här och där. Man kan sitta där. Bord här. Erika hade inte tid med mig. Det är så mycket folk här så att jag får ta en fika med Helen i Östersund istället. Då fortsätter jag min färd mot Östersund eftersom Erika alltså det var jättefullt. Och Erika jobbar som kock. Men nu har jag lämnat mina 11 block. Oj vad fullt det var. Och så tog jag kort på en växt som jag tyckte var ganska fin. Och jag blev lite full i skratt. Jag ska lägga in den här. Jag gjorde en screenshot. Det är lite halvvarmt idag igen. Men det ska bli ganska kallt. Så jag njuter av värmen. Det är otroligt många som åker och fikar på Kretsloppshuset. Jag ska länka till Kretsloppshuset här i beskrivningen. Så ni kan läsa lite mer om hur de startade det och varför de startade det. De odlar väldigt mycket, alltså det är ekologiskt, de försöker göra allting från början. De ägg de använder kommer från en hönsgård som de har på baksidan. Och så tror jag att de matar hönsen med alla matrester som blir över. Det finns några eldsjälar som driver Kretsloppshuset. Och idag var det väldigt varmt. Jag känner att jag är alldeles svettig i pannan. Jag kanske skulle vilja åka motorcykel istället. Då hade jag varit tvungen att haft en sån här kamera, GoPro på hjälmen. Och visat allting med kameran istället. Jag tycker det är roligt med växter och blommor. Och förra gången så pratade jag ju om maskrosor. Och då var det en som skrev i kommentaren att varning, maskrosor är farligt för gravida och sådana som ammar. Därför att det finns någonting i det gula bladet som det var alkohol i, tror jag. Och sen när man läste den där artikeln som jag länkade till så stod det även att jag tror att det var de som har gallproblem kanske inte skulle göra maskroste. Men det var därför jag inte berättade vad maskrosor var bra för. Därför att man måste läsa på själv. I stort sett alla växter finns det saker som inte är bra med. Man kanske inte ska ta det för ofta. Man kanske inte ska ta det för starkt. Man kanske inte ska ta alla delar av växten. Man måste alltså läsa jättenoga innan man använder någon typ av växter från naturen. Så om någon säger att det här är bra för hjärtat, ja, men då kanske man måste göra på ett visst sätt. Och det var därför jag ville att ni skulle läsa hela artikeln om maskrosor själva. Därför att där står det att vad det är bra för och vad det inte är bra för. Och när man ska ta det och när man inte ska ta det. Och hur mycket man ska ta utav det.
Så viktigt att läsa om växter. Jag brukar ha en liten sport på somrarna. Och det är att jag ska lära mig minst 5 växter till. Och i och med att jag har den här plant identifier, alltså en blomigenkännare, så är det ganska lätt att lära sig nya blommor. För då kan man ta den här appen och sen så tar man en screenshot på alla nya blommor man har lärt sig. Och jag tyckte det var ganska roligt för att den där vita blomman som jag tänkte, vad är det här för någonting? Det var alltså pepparrot. Blomman på pepparrot. Och jag har pepparrot i mitt land nere i sommarstugan. Men det kanske finns olika typer utav blommor. Jag har nog aldrig sett att den har blommat. Men jag får läsa på om just den här pepparroten. Viktigt alltså att man läser vad växterna är bra för och vad de inte är bra för och hur man ska använda dem. I helgen när jag kommer hem från Östersund, då ska jag gå ut och plocka brännässlor. Brännässlor är supernyttiga och jag ska hitta någon bra artikel om brännässlor också. Men det tänkte jag, det kan jag prata om i nästa söndag, i nästa söndagsprogram. Igår var jag på en hälsokontroll. De ringde ifrån hälsocentralen och frågade om jag ville göra en 60-årskontroll. Jag fyller 60 år den 25 juli i sommar. Och jag sa att naturligtvis vill jag göra en hälsokontroll. Så igår så var jag där och så tog jag blodprov här. Ett rörblod. Och de skulle kolla ifall jag tror de skulle kolla socker och kolesterol. Och sen så tog de blodtryck. Och väldigt många i min ålder kanske har högt blodtryck. Och jag har haft jättelågt blodtryck i hela mitt liv. Jag har haft så lågt blodtryck så att när jag var liten, då svimmade jag minst en gång i veckan. Och jag svimmade ofta fast jag rörde mig jättemycket. Så en gång svimmade jag när jag cyklade i full fart. Det är inget bra att svimma när man cyklar i full fart. Och jag skrapade hela ansiktet så här. Jag blev alldeles blodig i hela ansiktet. Och hade skrapsår i pannan och jag drog upp läppen så jag fick en sån här stor fläskläpp. Och jag kan inte ha varit mer än 6 år kanske. Och då var det ju en jättesnäll man som stannade med sin bil och frågade mig ifall jag ville ha hjälp hem. Men då har ju mamma sagt till mig att, och jag fick aldrig hoppa in i bilen och sen med främmande farbröder. Så jag sa att nej, han fick inte skjutsa hem mig. Men han ville så gärna se till att jag kom hem ordentligt, för jag var väldigt blodig i ansiktet. Så han fick till slut så fick han följa med mig hem. Och då bar han min cykel också. Och sen ringde han på dörren och sen så sa han till min mamma att ja, du har en väldigt duktig dotter som säger att jag inte fick skjutsa hem henne. Så nu har vi gått hem, men hon har ramlat på cykeln. Så väldigt ofta när jag var liten så fick jag hjärnskakningar för att jag svimmade. Och så ramlade jag i backen. Jag har väldigt lågt blodtryck. Så jag tror jag har 70 genom 95 eller något. Och ibland när jag sitter still, då har jag 55 genom 80. Och det är ju väldigt lågt. Och när jag flyttade till Frankrike
Jag jobbade som au pair, som barnflicka i Frankrike efter gymnasiet. Då svimmade jag. Och oftast när jag ska svimma, då känner jag en viss lukt i näsan. Alltså det blir en viss smak i mun. Det smakar nästan lite metalliskt. Och när jag känner den lukten eller smaken, då har jag ungefär 2 sekunder på mig innan jag svimmar. Eller 1 sekund kanske ibland. Och då brukar jag slänga mig ner på marken och så lägger jag mig i framstupa sidoläge. Men när jag var i Frankrike så är det en utav de enda gånger som jag inte har känt den där smaken eller lukten. Så jag stod upp så här och så föll jag precis baklänges. Och det var ett klinkersgolv, ett stengolv där. Så jag ramlade och slog i huvudet rakt i stengolvet. Och då fick jag en jätteallvarlig hjärnskakning. Så jag fick faktiskt epilepsi ett helt år. När jag kom hem under julen, då fick jag en rejäl läkarundersökning. Och då gjorde jag en EEG. EEG, då sätter de såna här elektroder i huvudet. Och sen sätter de en lampa precis framför ögonen. Som är en sån här stroboskoplampa. Som blinkar jättekraftigt. Och då upptäckte de att jag hade fått ärrbildning i hjärnan här bak. Men det var inte på något viktigt ställe, får jag hoppas. Utan jag har klarat mig bra och jag hade bara epilepsi 1 år. Jag tror jag fick 3 eller 4 anfall, epileptiska anfall. Och sen fick jag inte några mer. Och ja, så jag har jättelågt blodtryck och jag har svimmat. Jag vet inte hur många gånger. Och jag tror att jag har haft hjärnskakning, en jätteallvarlig. Och sen kanske jag har haft 4-5 till hjärnskakningar. Men inte så att jag har fått något ärr på hjärnan i alla fall. Så jag ska få jag ska till en sjuksköterska på tisdag. Och då får jag reda på alla prover och sådär. Och se om jag mår bra. Eller om jag har för högt kolesterol. Eller om jag har för högt sockervärde. Men jag har inte högt blodtryck. Det är superlågt. Hur är det med er? Brukar ni gå på hälsokontroller? Har ni högt blodtryck? Har ni lågt blodtryck? Har ni högt socker? Alltså att man har diabetes. Man kan ju få diabetes 2, säger vi i Sverige. När man blir äldre. Diabetes 1, den är kanske man född med. Nu är jag i tvättstugan. I min sons lägenhet. Det dundrar. Här har vi en stor torktumlare. 2 bra maskiner. Men innan den börjar tvätta så väger den tvätten. Vi ska se vad tvätten väger. De har även ett jättebra torkrum. Jag har tvättat täcken. Här var det lite tystare. Här är mangelrummet. Den där har jag aldrig vågat testa. Man manglar så att lakan ska bli platta, som strykta. Vet inte när den där är ifrån. Nej, det står inte heller. Den här brukar jag använda. Och jag har faktiskt gjort en hel film som heter Mangelrummet. Nu är det snart dags för mig att gå live med er. Men jag brukar försöka sätta undertexter innan när jag gör filmerna innan. Och det tar nästan 1 timme. Alla ni fina som följer och tittar och lär er svenska.
Det finns undertexter, 135 språk. Och nästa söndag så tror jag faktiskt att jag ska köra riktig live. Så vi ses nästa söndag på en riktig live. Men jag kan ju följa med er i chatten här. Det är lite svårare när jag kör riktig live. Hej då alla från mangelrummet. Hej då. Vi ses nästa söndag klockan 12.